nu är vi på flygplatsen i Höhöjning och det är inga här. Vi fick skjutset av dem vi bodde hos och de sa att ni måste vara på flygplatsen en och en halv timme innan planen går. Och det är liksom mellan öarna. Och alltså, jag tror inte man behöver vara här en och en halv timme innan för att det är ingen här. Välkomstdrinkar, vi fick handdukar. Som bara göttar så här. Och vi har också insett att de har samma utemöbler som vi hade. Smaka drinken nu då. Kolla här. Undrar vad det är. Ja, det här är stark sprit. En svensk vodka. Var det gott? Det är typ ananas med citrus. En hel del socker. Smakar bara sött. Så gott. Jag vill ha mer typ. Jag kan äta den här till lunch. Du failade ju. Den bara spalla av. Den har skakat den riktigt innan alltså. Jäklar. Våra. Och nu ska vi visa er hur vi bor. Hej hej! Så här kommer man in. Kan vi gå till badrummet först kanske? Det är här. Så nu stänger man dörren. Här är mitt lilla slikarskor som jag har ställt ut. Och sen så här har man en bänk, handfat. Och så här då har vi så att man ser havet. Så i morse såg jag en liten kasse när jag borstade tänderna. En fisk. Och så fortsätter vi här. Och här har vi duschen. Och så har vi koraller i allting. Så här är koraller och sånt. Och det här är ett snäckskal där man har... Och sen här är ett badkort. Och också här. Och här har vi också. Att man kan se
se vattnet sådär. Riktigt. Badbrukar? Här. Och sen här är det. Den är inte så mycket. Fortsätter vi? Så kommer en från badrummet. Kommer en kall. Eller här. Eller här. Och här kan man liksom öppna. Man kan både stänga. Så här. Och öppna. Och så här är sängen då. Här har vi nattduksborden, de är också lite skojiga faktiskt. Kan man öppna dem så här. Tada! Så kan man stänga här. Och sen kan man matta fiskarna medan man sover. Så det här vi satt några saker. Vi sänger. Världens fanaste säng som är så jättestor med våra växtbord. Till nattduksbord. Ett sånt här borde man kan ha till en stavkrift som är öppna här uppe. Såhär. Vår granne. Och sen har vi tv. Och så har vi också vårt vardagsrumsbord. Som man också kan öppna. Så då kan man göra så här med. Kan man mata fisken här igenom också. Så man vill sitta här liksom. Titta. Så man sitter här och chilla. Och sen kommer vi till headpointen. Zoom ut. Här. Öppna. Så vi bor som ni ser här på båda sidorna. Både hitåt, höger. Och bakom så bor vi längst ut. Och sen så har vi två sandbäck. Här har vi två sandbäck. Så kan man gå ner här. Ja. Här har vi ett litet. Här kan man om man vill sova utomhus. Kan man duscha. Och så fortsätter vi. Här har vi våra båda. Och här har vi vattnet. Och nu tycker vi att det här. Vanlig mat. Ja, Jimmy trodde han beställde en vanlig steak. Och jag bara, kan jag få den lagad medium rare? Hon bara, nej. Du lagar den. Ja. Och jag beställde en tuna steak. Det ser ju fett gott ut, men alltså. Jag tror det kommer vara heaven, den här såsen alltså. Ja, det verkar asgott, men vi lagar ju maten själva. Grejen är att vi inte ätit något på hela dagen. Vi har ätit en baguette. Mm. På hela dagen. Vi är väldigt hungriga. Klockan är inte mycket, klockan är typ 6 någonting. 6:10. Mm. Men kolla maten alltså. Tyckte du alltså? Det var helt klart den förväntan alltså. Jag trodde, efter jag läst lite reviews, att man bara, ja, allting är överprisat såhär 500 kronor per middag. Och det är inte så speciell mat egentligen man får.
fast 500 kronor tror jag att vi spenderade. Ja, på två rätter. Aha, ja du menar så. Ja, ja. På två rätter och det var ju det var lite mysigt. Ja, jag tycker det var en nice upplevelse och liksom inget annat att göra. Nu sitter jag här och solen har gått ner. Och det är stilla havsvinden bara driser in här i lagunen på Bora Bora. Mm. Alltså jag tycker det är fett nice. Jag kan inte klaga överhuvudtaget. Sen tycker jag det är coolt att de tänder på spotlight och typ bangalows. Men det kan vi göra också i vår. Jag har en knapp för det. Ja, hon berättade om det. Vi kan tända upp vår också. Jag tror de menar på sängen. Nej, under vår uppgång utomhus också. Okej, men nu säger vi godnatt.